hört Sagan om ringen. Jag har saknat dig, Gandalf. Den måste föras till Borga, där den en gång smiddes. I Borgarelden, inne i Borga. Vi har en lång resa framför oss, många dagars vandring. Eftersom att det var Frodo här som hittade ringen, så kommer han vara vår ringbärare. Jag såg åt att ingen skulle röra ringen. Vad ska vi göra nu? Vad är det som hänt? Ni jagade. Borga har fått reda på att ni har ringen. Du, kan du hjälpa oss med en grej? Jag känner något. Ringen talar till mig. Jag har samlat er alla här idag för att vi står för en kris. Vi kan inte låta det stoppa oss. Alltså, vi måste kämpa vidare. Det som är sagorna, Frodo. De som verkligen betyder något. Wow. Herregud.